Jag heter Christian och tillsammans med mina vänner Johanna, Olivia och Pone så driver vi ett projekt som heter Våga Tillsammans. Vårt mål är att motarbeta sexuella trakasserier och övergrepp i nöjesbranschen, det vill säga utelivet. Detta gör vi genom att samarbeta med klubbar, festivalarrangörer, akademin men även den idéburna sektorn. Vi tar fram verktyg och handlingssätt just så att man kan på enkelt sätt förhindra och hantera de här situationerna när de väl uppstår. Detta vill vi göra tillsammans med dig. Så vill du vara med eller ha någon idé, gå gärna in och följ oss på Instagram eller Facebook under hashtag Våga Tillsammans. För att vi tror att tillsammans så kan vi göra skillnad på riktigt. Hejdå!